Vad kallar du en sån du byter på tv:n, en sån du håller i handen och byter kanalen med? Alltså om jag ska vara på riktigt, ja. Säga som jag sa när jag var liten och min familj säger, ja. Tryck. Trycken? Ja. Ja. Vi säger fjärrkontroll, men jag, alltså fjärrkontroll, det jag hatar är typ dosan. Dosan har jag hört vissa säga, dosan, ja, eller trycken eller sådär. Ja, men det är ju, jag säger nog fjärrkontrollen nu, alltså ja. Hela ordet, men det låter så jävla myndigt att säga det. Kan jag be att få fjärrkontrollen? Ursäkta, madame, kan jag få fjärrkontrollen? Jag skulle jättegärna vilja ha fjärrkontrollen. Okej, kolla på mig fast jag flyttar på mig, så ska jag kolla kvar. Jaha. Johan Jönsson, huvudtränare för IK sedan J20. Hur är läget? Jo tack, det är bra. Det är bra. Ja. Ni är precis klara med en träning här nere nu? Ja, vi passar på att beta av ett morgonpass. Vi har några sådana i veckan, så det kan vara skönt med träningsupplägget. Vi har att ha några månader i veckan så vi tränar också för att få ut det mesta av det också. Mm. Nu har ju grabbarna en del av, kanske till och med tagit studenten och en del är kvar i skolan och sådär. Men hur, när sommaren kommer, hur lägger ni upp träningen? Nej, men vi kommer ju träna på egen hand i ungefär 4 veckor. Mm. Kommer vi göra ju. Så vi ska inte ta cred för det. Men vi har ju Filip Wärmegård och Janne Hammar som har skött fysen för juniorerna sedan vi började. Så de har lagt upp ett schema hur vi har gjort nu, men även hur vi kommer göra under sommaruppehållet. Så vi kan vara så bra förberedda som möjligt sen. Mm. När väl säsongen drar igång på riktigt sen. Mm. Och det är ju lite vissa restriktioner man har att jobba med nu under den här pandemin som vi lever i. Hur har ni lagt upp träningen ut efter det? Alltså vi har försökt anpassa så mycket som det går. Givetvis det är ju svårt att göra det perfekt. Men vi försöker dela upp dem i så många grupper som möjligt. Så att en grupp kommer vid en tid och så kommer nästa grupp vid en speciell tid. Och sen att när vi är på gymmet och kör att vi försöker sprida ut oss så mycket som det går. Och sen försöker vi vara ute också om vädret tillåter det. Så vi försöker anpassa oss så mycket och så bra som det går, men det är ju omöjligt för oss att göra det perfekt. Men jag tycker vi ändå anpassat det väldigt bra. Mm. Ja, betryggande att höra. I år så ser det ju lite annorlunda ut för J20-laget ska jag säga, för att de tar steget upp i Superelit. Du har varit tränare i den serien förr, men hur ser du på det här steget upp som IK tar här nu? Mm. Nej, men det är väl framförallt ett väldigt spännande kliv är det ju. Det är alltid roligt och alltid en utmaning att vara nykomlig i en serie. Mm. Alltså det är väl i korta drag så det är väl kanske ingen som direkt kanske tror på oss. Men för min del kommer det vara väldigt spännande. Väldigt spännande att komma in nytt, jag ska säga ett nytt lag med ny serie med IK och första säsongen någonsin i Superelit. Så det är ju lite kunna sätta både jag men även Arsi, min ass-tränare, men även laget att kunna sätta sin prägel på ett långt liv i Superelit också, att detta blir första av många. Så det ska bli framförallt en väldigt kul utmaning. Mm. Hur ser du på det här med att Arsi precis kommer från sin karriär som han avslutar och har blivit lite av en profil här i Oskarshamn? Liksom, ja. Ska du ha att leda ett lag med honom? Nej, det ska bli skitkul, ska det. Alltså, Arsi är ju en väldigt bra person att ha att göra med. Och han kommer ju direkt från spelarkarriären och kommer ju direkt från, ja, direkt kan man säga, från SHL ju. Mm. Så han har ju den erfarenheten, dels att vara lite klubblegendar här också, men liksom kommer från den erfarenheten och kommer från högsta serien. Mm. Där vi många killar har drömmar i att spela. Mm. Så han kan ju berätta, alltså, han har ju mycket erfarenhet och kan dela med sig sina erfarenheter från att vara i den serien. Så det känns ju väldigt bra att ha Arsi vid sin sida den här säsongen gör det. Vi var inne på det tidigare, men det är mycket som har hänt i truppen. Mm. Om vi räknar om så är de 7 nya spelare. Mm. Berätta lite om vad det är för killar vi har fått in här. Nej, men generellt av de nya så är det en ganska, anser jag, en bra mix av killar som har erfarenhet från Superelit, men även unga killar som är verkligen på väg uppåt i sin karriär. Mm. Så det känns verkligen att vi fått en bra blandning av det samtidigt som vi har en ganska bra stomme från förra året redan här som vi kan bygga vidare på och som vi tror på väldigt mycket här med. Det är därför vi har valt lite att behålla dem också, för vi tror väldigt mycket på dem. Så
Så jag känns, eller det, jag tycker att vi har fått ihop ett väldigt bra lag här till nästa säsong. Är det färdigt eller finns det liksom kanske någon mer? Nej, vi vill inte, ett lag är väl aldrig helt klart, är det inte. Så det är inte hugget i sten nu, men vi har väl platser öppna för att plocka in mer killar också. Men även för att ge våra killar i J18 chansen uppåt och visa upp sig i J20 också. Så vi har medvetet att ha lite hål i truppen fortfarande, har vi. Det kanske inte är så där jättemånga som har superkoll på vad det innebär att ha ett lag i den högsta J20-serien i landet. Så. Hur, kan du inte gå igenom lite vad det betyder för klubben att ha? Nej, men i korta dag för klubben så betyder det framförallt att för vårt A-lag att vi kan bidra med spelare uppåt. Mm. Det kanske är lite för stort klivet J20 lite till SHL. Mm. Så nu har ju det klappet minskat lite, har det i alla fall, så vi kan bistå med A-laget med spelare på träning men även på match om det skulle behövas, så att det där gapet blir lite mindre. Samtidigt vad det innebär för föreningen, det är ju att nu tampas vi mot de bästa i landet på J20. Så det har väl en utmaning i sig, men också att det kan vara jävligt väldigt kul för oss som förening, men även från stad också. Att jag hoppas att jag kan bringa lite nyfikenhet bland supporta också, komma till våra matcher, att se vad som kommer skall från våra egna led, men även de vi möter, för nu kommer ju lite liksom Frölunda och Malmö, att nu tampas vi mot de bästa i Sverige. Mm. Så det blir ju väldigt... Ja, precis. Ja. Ja, men det blir lite mer, det låter som att det ställs lite högre krav på killarna i laget också. Jo, men även på oss ledare med ju. Alltså det blir ju mer matcher, vilket blir mer matcher som är högre kvalitet av också, vilket kommer utveckla spelarna mer och mer, oavsett om det är utveckling till vårt egna A-lag eller om det är till ett annat A-lag i framtiden. Mm. Ja. Så det blir ju mer saker och ting ställs kanske mer till sin spets den här serien än vad det kanske gör i J20 Elite. Mm. All right. Men ska det bli kul att dra igång med serien här? Det ska bli skitkul, ska det. Jag svinladdar det. Jag hoppas isen kunde dra igång imorgon. Ja, jag är verkligen laddad. Det är bra. Tack så mycket. Tack själv. Bilder där du inte med. Kolla inte. Så jag ska spela förvånad då? Vad fan ska jag göra? Ska jag ta bort den eller? Ta bort den igen. Ska jag stänga av då? Ja, stäng av. Det är lugnt. Fantastiskt.